2489. För uran 238 är halveringstiden 4,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 9 år. Och för uran 235 är den 0,7 multiplicerat med 10 upphöjt till 9 år. För närvarande innehåller jordens uranmalmer ungefär 140 gånger så många atomer av uran 238 som av uran 235. Uppskatta med hjälp av dessa data jordens ålder om man antar att det vid jordens uppkomst bildades lika många atomer av vardera slaget. Okej, okay. Så vi tittar först på uran 238. Så U 238. Vi ska titta på den. Så har vi halveringstid, så 0,5. Av alla atomer från början ser vi AO. Ser vi lika med AO, A0. Det ser vi. A upphöjt till. Vad blir det? Halveringstid. Jag kallar den för T1 då. Därför att vi har jättestora tal. Vi kallar den här för T1. Nej, ni ser inte det. Jag ska ta en den här. T1 kallar vi den. Och T2 kallar vi den. Okej. Okay. Så det blir lättare att hantera. Nu har jag fått en annan färg på pennan. Rita färg. Jag vet inte vad hade jag den här kanske. Okej, vi tittar om det är exakt lika. Hoppas att det är det. Okej, så att jag har. Oj. Kläcken också. Om vi dividerar allt med A0. Alltså 0 så har vi 0,5. Är lika med A upphöjt till T1. Det vill säga om vi upphöjt den till 1 dividerat med T1. Så har vi 1 dividerat med T1. Så har vi A är lika med 0,5 upphöjt till A dividerat med T1. Det är för första. Den andra. Kanske jag kan göra så här. U är lika med 235. Vi gör exakt samma. Så har vi 0,5. AU är lika med A0 säger jag. A0. Multiplicerar med A upphöjt till T2 säger vi. Därför det är X vi ska använda. Det här använder vi alldeles. U är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Vår X just nu är halveringstid. Okej. Då gör vi exakt samma. Om vi har gjort exakt samma. Så vår A här är 0,5. Upphöjt till 1 dividerat med T2. Någon gång. Nu för tiden skulle de vara lika. Om. Den U135 är 140. Lika många atomer från första början. Lika många atomer som U235. Nu gör jag för mycket. För lite, för nära. Multiplicerar med A. Vår A är 0,5. Skriver jag den nu. 0,5. Upphöjt till 1. Dividerar med T1. Upphöjt till X. Det är den som vi ska leta efter. X. Och även här. A. Multiplicerar med 0,5.
upphöjd till 1 dividerat med t2, stort t2. Om vi dividerar allt med a, så den här blir 1, så har vi bara. Och sen om vi dividerar också allt med a och 0,5 upphöjt till a till 1 upphöjt till x, båda led då. Det här är också upphöjt till x, förlåt. Så har vi 140 är lika med. Den här blir 1 också. 0,5 upphöjt till 1. Det är därmed t1 upphöjt till x. Det är samma med här. 0,5 upphöjt till 1 dividerat med t2 upphöjt till x. Man kan sätta in dem tillsammans. Så har vi 140 är lika med stort så här nu. Och sen kan jag göra 0,5. De har samma bas och olika exponenter. Så har jag 1 dividerat med t1 minus 1 dividerat med t2 upphöjt till x. Så om jag tar log till båda, log till båda, så har jag 1 log av 0,5 upphöjt till 1 dividerat med t1 minus 1 dividerat med t2 är lika med log av 140. Och den, om vi dividerar båda leden med den, ska vi titta om vi kan ta fram vår miniräknare. Hoppas den här gången att vi kan göra det. Så vi har log av 140 dividerat med log av 0,5 upphöjt till, där har vi. Ett dividerat med. Vad blir det? T1 är. Ska leta fram T1 där. Där är T1 och T2. T1 är. Nej. Är det T1? Titta, jag har gjort väldigt, väldigt tråkigt här. Vi har dividerat med t1, så det här måste vara t2, förlåt, och det här är t1. Väldigt dumt där nu. Det här är t1. Så det här är t2 och t1. Nu har jag rättat den, så tar jag fram min 1 dividerat med t1, t2 är 0,7 multiplicerar med 10 upphöjt till 9. Så minus 1 dividerat med kanske jag kan också göra den här, hela den här, så att det blir lättare. 1 dividerat med 4,5 multiplicerar med 10 upphöjt till 9. Hoppas att vi får. Stänger jag den. Varför fick jag negativ? Just det. Ja, jag fick negativ naturligtvis därför att det skulle gå tidigare, inte ursprunget där. Så fick vi 5,9. Vår x är 5,9. Multiplicerar 10 på till 9. Eller cirka fortfarande där. 6 gånger 10 på till 9 år.
6 miljarder år. Och den negativ som vi har fått är på grund av vi skulle vara jordens ålder, så är det nu, och vi skulle ta bort från nu till jordens ursprung då, ålder, bakåt i tiden. Det är därför vi fick negativ där. Jag skulle säga negativ där, för att beteckna bara att vi har fått negativ där. Ja, det var den. Det var svårt. Och ja.